Jag är så jävla känslig när du är som ett barn. Vilken nya finkapsle? Det är en hjälm. Jag blir så glad att elektriken kom. Annars känner det inte gott. Så här. Kött som fan. Jag har jobbat något dygn nu. Skulle gå hem och sova, tänkte jag. Sleten som fan. Nu ringer det. Tjena, DHL. Jag har 32 på allt det här. Är du hemma eller? Samma röten jag börjar bli. Det är kaos nu här. Det är full trottel nu som gäller. Jag börjar röka mig. Skit i den nu. Alltså, solen börjar gå upp. Det är torsdag idag. Och jag ska gå och lägga mig klockan 2 på fredag, tänkte jag. Vi har bytt typ alla, allting i huset i princip. Toaletter, handfat, blandare, speglar, fönster, allting. Så vi byter så här. Vad fan är det då? Funkar det där? Ja, så här. Som det känns som en bostad, eller? Så att det var ju allting som bara innan var typ 100 år gammalt. Alla toaletter, allting har trasigt, rör, sönderrostat, det var vatten och fuktskadat och mögel på väggarna. För det här var det så jävla riktigt. Det var liksom såhär mögel på hela väggarna här. Och taket var liksom helt svart, det hade bara regnat sådana här takbrunnar. Så det var ju liksom bara gått ner här och så var det vatten, mögel och hår och skit. Det var så jävla riktigt. Den här dörren, här var en sån gammal trädörr och då, när jag började riva upp den där så bara kom det mask och skarbaggar och djur och fan vad det. Alla fönster var ju träfönster också, de var helt purkna liksom, man tog på dem så bara pff. Alltså smart TV-apparater, typ till varenda kardiomaskin som man kan kolla på Netflix, tänkte jag. Det blir nice, du kan bara slå på din favoritserie, då blir det enklare att springa milen än att bara stå här. Sen blir det en jävligt cool, belysning. Nu, det här ska hissas upp i taket, men det här kallas för hexagonmönster. Så den här belysningen kommer att vara på båda plan. Det kommer vara, jag kan bygga den i vilka mönster jag vill, men tanken är att jag ska, alltså, belysningen ska vara en del av inredningen. Till skillnad från annars så är det liksom, sätter man upp armaturer och det ser ganska tråkigt ut. Här, om det står en bänkpress här, då kommer det vara en belysning ovanför den maskinen bara så att den, om man punktbelyser upp. Och det här hexagonskylten är så jävla häftigt för ja, det ser ut som ett spindelnät med ljus. Liksom. Bara, men jag kan köpa det av ja, vi har gjort det själv, vi vill inte avslöja. Ja, men antingen så betalar jag er och så ger ni mig vad jag behöver veta för att få likadant. Eller så kommer jag skapa det själv. Det kommer bara ta längre tid, men jag kommer liksom inte strunta i det bara för att ni inte vill sälja det. Bara, ja, men lycka till då. Och sen börjar jag skicka. Jag skickade till varenda kines. Jag bara skrev, tog bilder av liksom, så bara, is this your product? Is this your product? Och till slut så fick jag napp. Yes, that's our product. Och så beställde jag det från Kina. Den här belysningen kostade 800 000 i Sverige. Inte bara det här, utan allt som ska vara. Mm. Men jag köpte det från Kina för typ en tiondel av priset. Ja, men det här är typ det snyggaste belysningen man kan ha. Och jag är återförsäljare för sån här belysning nu. Jag har byggt webbshop och grejer, jag har inte lanserat den. Jag tänkte att jag skulle göra klart det här först och kunna använda det materialet. Men är någon som vill ha sånt här så får ni bara höra av er. För det är skitfränt. Speciellt folk som håller på att typ polera bilar eller vrappar, vad heter det? Foliera bilar och sånt här. Det är skitbra. Man kan bygga ljus liksom som en tunnel så här runt bilen så att det finns inte skugga någonstans. Eller hade jag haft en bilhall typ sålt bilar. Det här är så sjukt snyggt. Då kan man så här verkligen punktbelysa. Om du har en exklusiv bil så kan du bara paff. Det är riktigt fint.
Ja, sen är det, det är ny ventilation då såklart överallt. Det är jättekul. Det var väldigt, väldigt billigt var det. Så att det var skönt. Och sen så är det ju eftersom det här huset är byggt för 100 år sedan och det blir en sån här samlingslokal, så måste man ju handikappsanpassa. Och det tycker jag är fint. Det är klart man ska handikappsanpassa. Men jag tycker inte att det är fint att jag som privatperson ska betala det. Det borde ju typ staten stå för eftersom man betalar en jävla massa skatt. Men det har man inte fått någon hjälp med och det har ju kostat väldigt mycket pengar. Som här till exempel, det ska ju vara, ja, vi har fått ta upp nya öppningar i fasaden, liksom 100 jävla öppningar för att det ska vara nödgångar. Vad fan är det här nu då? Hur var det man öppnar? Så här kanske. Ja, men som här, det här ska vara en plattform då. Så att rullstolar kan åka ut. Det ska vara så här tvåvägskommunikation. Så att rullstolen ska kunna åka ut här om det brinner då. Och så ska han trycka på en knapp där ute. Och då går det ett larm. Som sitter i en indikator i hallen. Så att när brandkåren kommer in så ser de vem som behöver hjälp där borta typ. Och sån här skit är det. Jag har en plattform här, en plattform där. Och sen har jag en där och en där. Jag tror att jag har 5 nya öppningar. Och så ska det vara branddörrar så att han inte bränner sig när han sitter där ute. Alltså det tråkigaste med det här är att jag har ju drivit gym sedan innan. Jag har haft gym i 6 år nu. Inte en enda rullstolsbunden person har kommit hit och tränat. Och det känns lite tråkigt. Men liksom 1 miljon för handikappsanpassning. Och så kommer ingen dit. Jag har ju satt en hiss. Här. Skitbilligt. Hiss. Fick jag köpa. Jag tänkte först att jag köper en begagnad hiss. Jag är ju sån ekonomisk. Jag köpte en begagnad hiss för nästan ingenting. Och så hörde jag med din hiss och lärde den där. Och så bara... jag köpte hissen, kan ni montera? Nej, vi monterar inga begagnade grejer. Vi monterar bara våra egna. Så bara, okej, då får jag bygga ihop den själv då. Och bara, ja, lycka till. Vi kan bygga ihop den, men den måste besiktas. Och det är vi som gör. Och vi besiktar inga hissar som inte vi har monterat. Så bara, ah, nice, moment 22, jag måste köpa en helt ny hiss. Så då fick man ju köpa en hiss då. Och det ska vara säkerheten med hissen. Oj. Jag håller in den här så får du se här. Hissen, så där. Ser du det? Nu ringer det. Hallå? Ja, det är telefon och grejer i hissen. Det ska vara säkerhet och skit. Ja, så att ingen får vara diskriminerad. Det ska vara handikappstoaletter och handikappsduschar och allt möjligt skit. Men det kommer bli jävligt bra. Här inne, här var det 2 toaletter förut. Och det var så sunkigt, det var mögel och skit på hela väggarna. Den fick ju riva ut och sen bygga ett helt nytt badrum som blir ett handikappsanpassat. Så där kan de sitta och skita. Och så nya dörrar och här kommunen är roliga här i stan. Jag har bytt 6 dörrar, typ 47 fönster och 6 dörrar. Och då frågade jag, vad vill ni ha liksom för... Är det liksom, behöver det vara någon speciell färg på dörrarna så att jag vet innan? Ja, den dörren på framsidan, alltså den här, den ska vara brun. Resten kan du ha vilken färg du vill. Bara, va? Varför? För innan så var det liksom en vit dörr, en silfärd och en typ brun dörr. Nej, men det är så vi känner, för det såg så ut när vi byggde den. Så att det är den önskemålet vi har, en brun dörr. Så jag letade i satan och fick tag i en brun dörr. Resten är typ aluminiumfärgade. Bästa stegen. Det är så mycket som... Alltså jag har haft ett gäng hantverkare som har varit här, riktigt dåliga som har varit här och provat, som jag har fått skickat hem. Och vet om drag åt helvete. Och det har försvunnit verktyg och grejer, hur mycket som helst, och stegar har försvunnit. Men den här jävla ringen så snor den av anledning. Jag vet inte om det... Men, och sen så är det ingen som behöver låna den heller. Det är den bästa jäveln. Jag har förstärkt den lite bara, den är lite rallig, men... Ja, här är hissen. Igen då. Den går ju till 0,18 meter per sekund, så det går ju fortare. Vi hinner springa 19 gånger i trappen. Här satt jag när jag fick panikångest. Så jag stod så här. Och typ... Jag stod och funderade liksom, vad fan är det? Jag kommer typ inte hinna. Det är så jävla mycket.
Och jag är så optimistisk så jag alltid tänkt att ja, det är klart om en vecka, det är klart om en vecka. Men så kände jag bara, jag kommer fan inte hinna klart. Och så har jag beställt grejer för flera miljoner, tagit massa lån. Och så kommer jag inte kunna öppna och så kostar det här lånet 70-80 000 i månaden. Och jag bara så här, fan, jag kanske har gjort bort mig. Så satte mig ner så här. Så bara satt jag så här för första gången typ, jag sitter ner överhuvudtaget. Sen jag började med det. Bara satt jag och bara funderade, vad fan har jag gjort? Så tog jag upp telefonen och skickade till Petra så här bara. Fan, vad har jag gjort? Jag har gjort bort mig typ. Och så bara. Jag började må illa så jag fick gå och dricka vatten, tog luft. Vad fan, jag mår bra. Och så fick jag så här ångest och bara kände att nej, jag vill inte vara kvar här. Så jag bara släckte ner överallt. Och det var ju en snubbe här som var här och hjälpte till att städa. Han bara, vad fan gör du? Vad fan? Det var ju kolsvart. Och jag bara, nej, jag vill inte vara kvar här. Du får vara kvar om du vill, men jag går hem. Och så gick jag hem. Och så bara la jag mig i sängen och så bara kände jag börja rusa. Så här ångest, de bara började rusa. Och bara kände, fan så här. Och jag kommer få en panikångestattack. Och sen bara brakade det. Och så fick världens panikångestattack. Bara låg och skrek och grät. Och jag i panik. De som har haft panikångest vet ju vad jag pratar om. De som inte har haft, jag vet inte vad det är. Men det går liksom inte att ta det ur. Det går liksom inte att sluta. Man har typ panik. Man tror att man ska dö eller någonting liksom. Så att, och sen Petra kom och hjälpte mig så här och typ fick mig att börja andas. Så att jag kom ur det här liksom. Och då hade jag varit vaken i kanske så här 40 timmar. Och det var inte första gången, utan det var liksom, jag har hållit på så här och varit vaken i typ 30-40 timmar i flera månader. 30 timmars jobb, hem, sova någon timme, tillbaka 35 timmars jobb, sova några timmar, så har på så där, äter pizza, dricker massa bärs eller bara lever hur osunt som helst. Så att jag kraschade då liksom. Och sen somnade jag i sängen. Sov i 2 dygn utan att vakna. Men jag mådde skit fortfarande då efteråt. Så att jag bara gick ner, käkade mat, gick tillbaka och la mig igen. Sov i 1 dygn, vaknade, gick ner och käkade. Sov i 1 dygn, jag sov sammanlagt i 5 dygn. Sen vaknade jag bara som en Duracellkanin och bara sprang tillbaka hit. Satt på mig. Jag var ju rädd att jag skulle bli typ traumatiserad, att jag inte skulle vilja gå hit nu mer. Men det har gått bra faktiskt. Så att, men det har varit tufft. Det har varit riktigt tufft det har varit. Ja, ni ser hur det ser ut här och nu är det den 17 april. Den 29 april så öppnar det. Och då är det liksom, ja, plattformar och skit, det är inte klart. Ja, ni ser, det står inga maskiner där. Det står bara en massa andra. Det ska sitta speglar överallt där. Och det är en utmaning för jag har ingen hjälp. Men det måste gå. Det är lite så, och sätter man ingen datum, har man ingen deadline, då blir det att man liksom ligger hemma och bara kollar Netflix istället. Så att jag tänkte, hur fan ska jag göra? Jag sätter 13 april. Och jag har ju sagt i ett halvår nu, det blir klart i januari, det blir klart i februari, det blir klart i mars och så här liksom. Som tur är så har ju de här gymmaskinsleverantörerna också varit sjukt segliga, så jag har fortfarande inte fått några maskiner. Men de börjar komma på måndag nu. Så jag håller på och som en dåre fixar, ska sätta upp speglar och göra klart de här plattformarna så att lokalen är besiktad och klar för brandsäkerhet. Och sen så är det bara ösa in och så får jag hjälp med lokalvård och så här. Golvet här till exempel, det är ju Petra faktiskt som har lagt. Så jag har ju mycket hjälp från Petra. Är hon inte här så är hon hemma och tar hand om allt annat som man behöver ta hand om när man har ett liv. Så att det är jag jävligt tacksam över. Jag har ju barn också, det är så. Jag har gjort så, jag har tagit russin ur kakan och tagit de bästa maskinerna från de bästa märkena. Inte bara så en hel serie, utan jag har tagit den bästa benmaskinen från det märket, den bästa ryggmaskinen från det märket. Och verkligen, det här är, jag har gått in till 100%, det här är verkligen ett projekt som jag har gått in för. Kristinehamns bästa gym, det låter ju inte så jävla, Kristinehamn, hur många gym har de? Men ja, det kommer bli Kristinehamns bästa gym i alla fall. Mitt mål är att det ska vara Sveriges bästa gym, men det är lite för litet för det kanske. Men
Det kommer vara världens bästa maskin, det kommer vara mest utrustat, det kommer finnas minst typ 3 av allting. Allting som, alltså, du kan träna din kropp på övervåningen, du kan träna din kropp på undervåningen. Maskinen som finns här finns även uppe. Jag har byggt i 2 olika färger och 2 olika våningar och så här, för att jag skulle vilja fånga olika målgrupper. Typ uppe är det mycket ljusinsläpp, här är det, ja, det kommer byggas igen allting här, så det kommer vara lite mer, vad fan säger man? Ja, rough, ja, lite mer, fast jag vill inte säga rough eller hardcore. Nej. För då blir det så att folk tänker, ja, hardcore, då vågar jag inte gå ner. Utan man får vara vart fan man vill såklart, men jag tänker att motionärer kanske hade trivs bättre uppe, det kommer vara lite lägre musik, det kommer vara mer ljusinsläpp, det kommer bara vara viktmagasinsmaskiner, så du behöver liksom inte hålla på och lyfta grejer, utan du bara så. Här nere kommer det vara mer plate loaded maskiner, alltså att man hinkar på vikter själv, det kommer vara högre musik, det kommer vara en annan typ av musik. Och så, det kommer finnas hantlar, ta mig fan, hela väggen där kommer vara hantlar så här. Här kommer det vara 2 sådana sätt, så det kommer vara till 60 och sen till 60 igen. Och sen kommer det vara typ 1-60 uppe. Så att, det kommer finnas power racks för stycken. Det kommer finnas kabeldrag. Ja, du ska aldrig behöva stå och vänta på någonting. Liksom, utan här kommer du kunna träna på världens bästa maskiner utan att stå i kö. Det är min tanke i alla fall. Det kommer vara gratis solarium. Det kommer finnas såna här proteindrinksmaskiner så att du... Ja, du bara liksom, och så kommer den ner i en mugg och så blandar den proteindrinken åt dig så att det är färskt och liksom, ja, det kommer vara så utrustat att jag kan göra det med den här lokalen. Det här är ju egentligen ett gammalt, ja, det vi står i nu, det är ett kök, det är landstingets gamla kök. Och uppe var det matsal. Så det är därför det är kaklade ytor överallt. Nu ser man kanske inte det så väl, men det är, jag har målat allting svart. Men det var ju frysrum överallt och det var... ja, köksgrejer liksom, så att det blir en liten makeover och göra det här till ett gym, men det kommer bli jävligt bra. Det billigaste också i stan, så att det finns ingen anledning att inte träna här, känna. Måla taket svart gjorde jag. Först så målade jag hela taket vitt, var typ så 200 liter färg. Och sen så hittade jag den där belysningen, den här hexagonbelysningen, som var så jävla snygg. Och när den är som ett spindelnät så här, om man tittar upp, har man då ett svart tak. Eftersom ljuset går bara neråt så blir man lite bländad och då ser det ut som att man inte riktigt ser vad fan är taket eftersom det är svart, så det blir som att kolla upp i rymden. Ja, det är min, det står att ha, det är min vision att så har tänkt liksom, att det ska vara ett jävla djup. Så jag målade om taket svart, så jag har säkert 500 liter färg bara för att måla det här jävla taket där nere. Så är det med det här, fy fan. Det är säkert 1 miljon bara för att måla den skiten. Ja, men det är vad det är. Jag är luspunk efter det här. Jag har lånat pengar och jag har sålt allt jag äger. Jag har levt otroligt osunt och varit nära på och antagligen trillat av pinnen och sådär. För att man har jobbat och gör sig. Sålt allt kul jag haft. Lånat så mycket pengar jag kan låna. Borgat så mycket jag kan borga för att bygga det här. Så ingen kommer att kunna säga att jag inte gav allt. Lite så känner jag. Men man kommer ju från Kristinehamn och folk har sagt till mig hela tiden så här, jag hade ju, har ju haft så kosttillskottsbutik och grejer och det, då kommer ju folk ner och bara, fan kan inte du öppna ett gym, du är så jävla, du har ju tränat så mycket och vet vad man ska ha, så här, bara, jag ska det, men jag kan liksom inte skita pengar. Och nu har det gått 10 år och jag har nästan skete pengar i perioder. Men nu är alla de pengarna i det här projektet, så jag hoppas det blir bra och att folk blir nöjda. Vi får väl se, det får ju medlemmarna avgöra sen om det blev bra eller inte. Ja, jag köpte ju en trapp. Lite kört. Ögonmåttet var inte så bra, eller så är det marken som har sjunkit. Nej, men så är det nog inte. Jag stod så här och så bara, åh nej, men det är väl 1,80. Men då stod jag här ute, jag tänkte inte. Jag köpte en trapp som var 1,80, men var inte så lång. Så att... ja, jag får väl, jag tänkte att jag bygger en plattform så den kommer ut någon meter och då hamnar den här någonstans. Ja, så är det. Det har varit mycket improvisation och sådär. Man är ju snål också, eller ja, vad ska man göra? Man skiter ju inte pengar som sagt. Men nu är allt snart klart och det känns jävligt nice. Och det kommer komma ut YouTube-klipp mer, vad fan säger man? Ja... oftare nu då. Jag kommer börja med YouTube precis som vanligt är tanken, så att det kommer inte bara vara massa reklam för mina egna verksamheter och skit, och jag har inte slutat med YouTube. Jag kommer köta på nu, så prenumerera på kanalen om du gör det liksom. Och om du gör det så fortsätt med det.
För nu kör vi igång igen. Jag vet inte många som har undrat vad jag håller på med och vart jag tagit vägen. Men det är den här skiten, va. Livet har kommit emellan. Jag måste ju försörja mig på något sätt. Och jag är inte så här PK och gör barnprogram och så här som Joakim Lundell och de här gör. Och då kan man inte tjäna så mycket pengar på YouTube. Så att... Men håll käft! Vad fan ska jag säga mer då? Nej, men det var väl det. Ni får det så bra så länge, så hörs vi. Nästa gång, om en vecka eller så. Ha det bra, hej!